Som vanligt, det är Kevin Starr tillbaka med video för er, och idag så kör vi lite mer 108 sip. Vi har nämligen lite att göra idag, så jag hade tänkt fixa det idag. Jag har nämligen fångat in lite får, som ni ser här. Som jag har... Som vanligt, det är Kevin Starr tillbaka med video för er, och idag så kör vi lite dra denna gång. Ja, jag har nämligen på liven här bak, så det är därför det lät. Okej. Okay. Så jag har fångat in lite får. Så jag hade tänkt att göra en fårform av dessa där jag kan ta ullen. För av ullen så ska jag sätta ut lite plottar här, men det är vi. Så jag tror jag måste hämta trä först. För jag tänkte att byggnaden ska ändå likna något i den stilen med att den ändå står bredvid. Så vi hämtar lite trä. In här, så. Vänta, behöver den uppdateras? Jag behöver den. Mushroomen finns inte med. Är det något mer? Nej, den är ursynlig. Okej. Okay. Ja, den behöver uppdateras en karta. Kan jag göra det sen. Jag skulle ha lite trä, lite... Kan ta... Så. Så tar man lite sten. Så. Vänta, vad... Water buckets. Det tror jag vi har här borta. Hopper skulle jag också ha. Kanske finns här, inte helt säker. Här ska det finnas hoppers. Nope. Och här har vi bucket. Så häller vi ut lavan bakom mig. Ska vi se. Den ska vi lämna av. Det är från igår. Sådär. Så kan man bara slänga ner saker man inte behöver. Till exempel den. Vi skulle lämna av den, ja. Och sova. Och så kör vi in i träd. Fint. Och så ramlar vi. Det går riktigt bra nu, måste jag säga. Och jag tror det var Siltouch. Det är Nilexels. Nej, han har bytt namn nu förresten. Han heter Noas, tror jag. Noas 7 med ett sätta. Men vi går och lägger oss. Okej, ska vi se här. Nu så ska vi hämta vatten bara. Har vi här. Så. Kan jag såklart inte flyga från vattnet. Alltså är det bara jag som inte vet om man flyger från vattnet eller? Jag har klarat det någon gång, men alltså aldrig så på raken, bara för typ så här, nu ska jag göra det, så. Ja. Alltså vad är det jag babblar om? Jag babblar bara med skit just nu. Men vi bygger så den ska typ in lite. Vi kan inte släppa lös fåren. Vi får ha... Hur ska vi göra? Nej, vi får hämta lite jord här. Så sätter vi det ut här. Så vi kan bygga ut. Oh, helt skott där. Så vi kan bygga ut huset ut hit. 1, 2, 3, 4. Vi kör så hög. 1, 2, 3, 4. Så 1, 2, 3. Och så gjorde jag för kort. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Vi behöver ju vänta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hit går den. Så då kanske vi ska ha en ny tid bara. Sen tror jag det är ganska lagom stort. Om vi ska ha... Vi kan börja här bak. Här kan vi ha... 4 emellan. Och sen 1, 2, 3, 4. Och så här. Och så gör vi den 1, 2, 3 upp. 1, 2, 3 upp. 1, 2, 3 upp. Så. Sen sätter vi sten emellan. Och vi kan inte ha det riktigt för det här fönstret.
Men vi skulle bara kunna ha det. Kan detta väl vara? Måste bara ta bort det sen. Och sen så sätter man någon variant så kanske. Jo, men så kan vi ha det. Det tror jag kan bli ganska bra. Ta bort den. Här kan vi få ut så. Ja, och jag kan säga att om ni har kollat min förra livestream om 108 SIP så berättar jag att vi åker till USA. Och då var det söndags, idag är det måndags, eller måndag. Så vi åker på om 3 dagar. Vänta, måndag, tisdag. Okej, vi åker om 2 dagar. Fast hela den dagen då, för detta är ganska eller detta är typ morgon. Så om 2 dagar åker vi till USA. Och jag kommer spela in därifrån, som jag också sa i min förra video. Men jag kommer även efter det kommer jag köpa en webcam, som jag också sa i den videon. Och sen kommer jag använda green screen till webcamen. Så om ni har sett någon lite större youtuber oftast, så har de liksom att spelet är liksom bakgrunden på ens webcam. Så det är jag tänkt försöka fixa. Så det är väl det, tror jag. Allt jag skulle säga. Känns som något mer, men jag tror bara det var det. Sådär. Så. Skulle man kanske sätta typ... Nej, det ser för fint ut. Man skulle kunna sätta... Om vi gör detta till ett crafting table och sätter den typ... Sätter den där. Och så gör man... Såna... Kanske 18 räcker, jag vet inte. Så sätter man dem liksom här emellan. Jo, det kan vara snyggt. Vi gör det. Fast det kommer inte räcka, tror jag. Jag måste nu göra fler. Eller? Ja, det räckte. Okej, nu ska vi bara mätta ut här. Här om vi vill ha en 2-dörr så måste det vara där. Nej, det är ojämnt. Okej, det är ojämnt. Vi måste ha en 1-dörr. Så får det bli. Sätter vi dem här uppe. Så. Upp här. Så kan man ha det. Så sätter vi... Eller så är det konstigt ut. Nej, det blir snyggare att ha det här. På framsidan snyggare att ha det så. Vi har det så. Ta bort detta. Sätter. Så. Sen skulle man kunna ha någon form av design här. Men det är på den fixar nu. Så nu fixar vi... Oh, shoot. Vänta. Ah, vi kan ha sån här. Såna. Skulle vi kunna ha en sån och sen en dörr. Eller 3 dörrar. Sätter vi så. Från andra sidan får vi sätta den. Så. Så får det vara. Ska vi sätta platt tak eller ska det vara ett sånt tak? Det är frågan. Så bara... Vänta, jag kommer alldeles strax.
I'm back. Ska vi se här. Vi ska sätta sånt tak. Tycker jag ändå. Vi kan behöva hämta jord. För jorden är bra att ha liksom som en mall kan man säga. Eller grund typ. För det är väldigt enkelt att ta bort. Då är det knappt någon svår resurs. Den ska ju inte vara där. Har vi inte några sådana? Vi hade 16. Vi kan lika gärna använda dem. Oh just det. Eller vänta, har jag fyllt på den? Min träfarm. Nej, den är inte påfylld. Detta måste vi fixa. Jag tar upp dessa bara. Ej, vänta. Har inte han silk touch? Jag tror Noahs sky. Jag tror han har silk touch. Nej. Var det silk touch på den? Men vänta, hade inte jag någon silk touch? Jo, jag hade, eller nej. Jo, där är silk touch. Just det. Ska vi se, för i mitt förra avsnitt så berättade jag också att jag ville gärna göra ett hus som var stor del utav is. Och jag ska se om jag kan hugga detta, för jag har haft jätteproblem att hugga det. Men jag kanske måste... Nej, okej, vi kan inte hugga det. Tusan. Får sätta åt en sån här. Fint det blev. Okej. Har vi några säpp eller såna oak saker? Så vi sätter på dessa. Och så ramlar man. Sådär, nu ska de förhoppningsvis börja växa också. För anledningen att jag inte vill ta för mycket trä här i Mendivia, det är för att jag tycker alltså naturen blir väldigt fin om vi har kvar trän liksom. Och det jag skulle säga också är servern, den alltså den här då, något typ, den öppnar snart efter USA. För när jag fått fiber, det är då vi öppnar. För det, jag och min pappa, vi tyckte att det blev bättre då liksom. För vi har väldigt kast nätverk nu, som ni kan se på streamen. Att det är väldigt dålig kvalitet och så vidare. Det är just för att vi har så dåligt nätverk. Men när vi får fiber så ska jag kunna ha en server som ska kunna funka bra förhoppningsvis. Så det är därför vi inte har satt in det än. Och så ram... Alltså det är ju helt sjukt. Sådär. Så det är det jag menar med att jorden liksom är som en mall. Eller vänta. Vänta, vi skiter och sätter här borta. Så... Alltså det är ju helt sjukt. Och dessutom gjorde jag fel, märkte jag. Oj, där flög jag. Eller gjorde jag fel? Ja, det gjorde jag. Helt skottad. Ja. Koppar över hit. Jag måste vara den bästa jävla Minecraft-spelaren på planeten. Och så landar vi. Aha. Ja, perfekt. Men detta får nu sticka ut. Eller kommer sticka ut.
ta bort den. För detta måste sticka ut eftersom vi ska ha... Eller? Ah, just det, för det är den. Ja, för vi ska ha liksom trä. Trä ska vi ha här. Och sen ska vi liksom ha... sånt trappor eller tak, så här äkta tak på sidorna. Så vi gör dem så här hög kanske. Så högt för taket blir. Ta bort det. Så jag är sjukt klantig idag, jag vet fan vad som är med mig. Ta upp dessa. Vi ska sätta... Eller vi ska bara gå upp. Alltså det är ju helt sinnessjukt. Kom fan dö. Ja. Alldeles perfekt. Jag kom inte in i något nu. Får försöka landa soft och klint på det taket här. Perfekt. Så ska det se ut. Okej. Okay. Vi gör så. Så. Och sen... Sådär. Nu ska vi bara sätta en jädra massa stairs. Så kan vi sätta här. Oj så. Nu har vi beträffat av han också. Så. Nej, vi skiter igen. Eller han kommer bara knuffa ner mig. Fast om han knuffar ner mig så tar vi ändå istället. Så det är detta, så sätter vi det. Sådär, riktigt precis. Kom ner och döda den här. Nej, vi skiter i det. Och sen ska vi ta och göra crafta lite fler. Och dyd in. Spräng han. Han flög. Vi ska ju crafta lite fler såna. Så. Och så ska vi ta all dirt. Nu har vi upp. Ja, det gör vi. Jag tror vi måste sätta så. Tycker det är lite snyggare. Så det är sjukt. Så tar vi lite fishes. Hoppas stairsen räcker nu bara. Jo, men det gör det nu. Yes. Jag har lite mer trä. Så vi kan... Eller vänta.
om man skulle göra såna här. Så går vi upp. Nahe. Bam. Nahe. Alltså varför sitter detta bygget går inte bra. Det har gått så sjukt långsamt. Får hoppas att vi kommer att använda denna fårfarmen nu bara. Okej, nu är det klart. Ska vi bara ta bort jorden. Sätta i lite såna hål. Jag tror vi får sätta facklor här inne. Eller någon glas eller något. Någonting i alla fall. Det som är tanken nu, att det var att vi sätter vatten här borta. Så att fåren sen alltid, hela tiden kommer rinna ner till ett visst lager där vi sätter hoppers och sen staket då, så får man stå och köra dem så åker de ner i kist som man då ska kunna gå ner till. Så vi tar bort detta. Det spelar ingen roll om de går fritt här nu. Och jag kommer ha gräs här inne för det spelar inte ett stor roll. Det är mer bara på utsidan så att det måste vara lite snyggt på utsidan. För det är ändå mitt inne i stan. Vi ska kanske typ ett där. Ett där. Ett där. Och ett där. Det är inte helt jämnt så vi får sätta där. Blir det jämnt? Nope. Och du är fast, vi får inte mer vatten. Vänta fan, jag glömde stänga dörren. Så. Sådär. Kan man sätta den här? Nej, det tror jag inte. Jag tror jag måste göra så. Ah! Så. Och sen någon form av där. Glider han ut. Japp. Så kan man sätta där. Så nu åker de dit. Okej. Och han är typ fast. Nej. Och sen ska vi hämta att de växer ut dessa. Det ska vara hoppers. Jag tror måste jag typ så. Så, måste få in dem. Så är nu de inne. Nej. Ah, de kan glitcha sig över. Då måste vi ta bort vattenflowet där. Det gör vi. Oj, shoot. Ökar dödan. Det var inte så bra. Så, och sen har vi bara en jävel där inne. Måste knuffa in fler. Så, ja. In med dig. Bra. Next på tur. Åh, nej. Du går fan ingenstans. Jo, men... Nej. Ja. Detta går alldeles lysande. Alltså jag hämtar
såna här koppel eller vad det är för någonting, för detta går i katastrof. Så vi ser, jag tror jag la dem här. Eller la dem i kist. Nej, jag la dem i allt möjligt kisten in i förrådet. Där av dem. Okej. Ni följer med mig in här inne. Och du går såklart ut. Vi sätter er där, tar bort er och så plockar upp dessa. Vi knuffar dit dig. Sätter... Kan du gå dit? Dit. Så. Vi tar med dig in här. Så. Sätter för. Så. Vi sätter dig där. Tar bort dig. Alltså det är sjukt bra. Kan vi ta bort dig? Det kan du. Ta bort den. Så, nu har vi dem där. Och så glömde jag sätta hoppet från början. Helskotta. Jag kör och hämtar hoppers. Jag tror vi har hoppers här. Där. Ja, 16 hoppers. Vi ska ha kist. Som jag tror vi kanske har någonstans här. Eller? Nej, jag tror vi får crafta. Då ska vi ta och göra det. Det fick bli några kist sådär. 4. Okej. Vi har nog allt förutom att vi bara ska fixa det. Sen har vi share. Så nu så får vi ta och hugga under. Och här, just det här var chunkloadingen som pajade allting. Det huset som står bredvid detta har varit sönder ett tag för chunkloadingen pajade. Så vi fick fixa till det. Men frågan är hur vi får upp dig. Jag tror du får dö. Nej, okej. Okay. Det var inte bara du. Alltså detta går ingen bra. Jag tror jag måste döda er. Hej då. Och sen får vi hämta fler får om man säger senare. Just det, man sätter... Nu är jag fast i könklovningen. Vi går upp här. Sätter för här. Sätter en kist här. Eller gör så. Så gör vi så. Vi tar dessa 16 hoppers. Bygger uppåt. Så, nu ska det vara fixat. Måste vi hämta får. Som jag tror jag kommer göra till nästa avsnitt. Eller i nästa avsnitt. För det orkar jag inte nu. Nu ska jag sätta ut. Jag känner att jag är redan lite efter i planen. Så jag måste sätta ut lite plottar nu. Bara gör så här. Inte snyggt alls. Så. Får sätta den. Så. Perfekt. Lämnar vi det.
kör och hämtar Rule och lämnar av lite saker, tror jag. Eller nej, vi lämnar inte av saker, vi bara hämtar Rule. Hämtar Rulet, gör det till till mattor. Där har vi 64, 6 mattor. Så nu ska vi bara sätta ut lite plottar här. Frågan är då, var kan man bygga? Jag tror jag sätter pris på dem i ett annat avsnitt, för jag sätter inte prisen på dem nu. För som sagt, det är redan efter tidsplanen. Vi skulle kunna åka upp här och kolla lite. Man skulle kunna sätta en plott här. Ungefär vid starter. Man börjar här någonstans. Så skulle vi kunna ha en plott här. Ja, vi kör bara med... vi kör inte med string än, för vi vet inte så mycket. Så vi bara kör... för där. Sådär, nu har vi fixat en plott. Så man då, och de ruta linjerna betyder då att du kan liksom bygga ut utanför dem om du vill. Jag vet inte, vi skulle faktiskt kunna ta bort dessa. Bygga ut här. Åh, nu laggar jag musen till. Då får jag faktiskt sån bit. Har en lite att bygga på. Vi skulle kunna ha en plott här någonstans. Jag tror den här plotten får inte bli lika stor. Sådär, inte en jättestor plott. Och sen så såklart, vill ni till exempel bygga här, så fråga mig. Och sen så kan vi dela om ni får eller inte. Nu har vi slut på sånt här. Det fick bli två plottar. Men tack för att ni kollade.